Fick en frispark och Rashid, de var inte med danskarna riktigt, det är danskar. Så de Rashid slog en snabb frispark och så blev det en klassisk tåjolli på återkrysset om jag inte minns fel. Jag har bilder på det då. Ja, det har du. Ja. Vad säger du annars om matchen då? Det var kallt, 0 grader. Det var lite okej, okay, varken mer eller mindre, så här, upp och ner. 10 minuter bra, 10 minuter dåligt. Första halvlek var bra, så blev det lite så här. Men det, jag tycker ändå det är helt okej. Okay. Vad tar ni med er då? Ja, att vi jobbar med det vi ska. Möjligtvis att vi tappar för mycket boll, men det är för bra. Men vi jobbar bra ihop som lag och det är det vi skulle öva på idag. Ett lag från andra ligan i Danmark, i och för sig topplag, men hur mycket ska man dra på detta då? Danskarna är ju, jag tycker Division 1-lagen är bättre än de superligalagen. Nej, Esbjerg är ett bra lag. De är lite som, jag vet, Trelleborg, nu blev det fel, men Esbjerg är ett bra lag. Så att, det är okej. Som sagt, varken mer eller mindre, men okej. Fryser du? Lite. Kör hem nu då. Ja, tack, vi ses. Nu blir forumet fullt på det här jävla 24 HD, eller vad heter det? Tack, det räcker. Borhallen. Tack för idag, vi ses.